nyklippt och nya kläder och äntligen film i sminkvist. Och jag hoppas att vi kan få det precis lika mysigt som Café 3 kommer få det på sin julspecial på fredag. Och jag hoppas att han kommer gilla sin överraskning också. Två biljetter till Sabaton på fredag. Just det, så är det Stevie Wonder-konsert på lördag också i Black Box. Fan, är han sen igen? Var han inte lika sen på söndag när Piteå möter Boden? Han är ute med Fredde som är veckans singel alltså. Det är så väl tredje veckan idag. Så jag kommer döda honom. Johan! Ska du käka om filmen eller? Johan?